Så, välkomna hit ikväll till Keramik-TV. Vi ska ta oss in. God afton, god afton. Hej Vicky. Vi ska ta oss in till ugnsutrymmet här. Jag ska vända på kameran här om en liten stund. Jag har satt upp en lampa här som lyser på väggen så jag ska få lite ljus på mig. För att nu har tyvärr solen gått ner. Så, hej allihopa. Ska vi se hur vi ska göra det här idag. Flytta bak dig lite. Idag har jag fått flytta ner till ugnsutrymmet. Det blir lite test med internetuppkopplingar och liknande. Jag har faktiskt tagit ner mitt 3G-modem så jag har det här inne i pörtet. Det lilla ugnshuset som jag har, vår gemensamma ugn i som ni har här bakom. Kanske ska se till att den syns med i bild lite grann. Så i alla fall, idag... jag undrar om jag ska ta bort... Jag har en vidvinkellins på här. Vi får se om den blir bra. Hör ni mig okej? Okay? Jag har de finaste kläderna på mig idag. I alla fall, jag kan dreja utan att smutsa ner mig, men jag kan inte glasera eller packa ugnar utan att smutsa ner mig. Det är någonting som jag har lärt mig. Så att det ni ser bakom mig, det är våran större vedugn. Jag byggde den för 2 år sedan nu och så kom det här taket upp förra året. De 2 första bränningarna gick ganska uselt skulle jag säga. Jag fick inte riktigt upp den i temperatur så som jag hade tänkt. Den hade gått upp i temperatur men vi hade inte tid till den typen av bränningar. För att det första målet med ugnen var att kunna bränna min frus skulpturer. Och de var inte ute efter sådana stora askpåslag som man kan få i en vedugn om man eldar över väldigt, väldigt lång tid. Då. Utan vi ville bränna korta bränningar. Men nu så har vi fått ordning på det. Jag har ändrat en skorstenslösning och så bränner vi den här ugnen på, ja, jag minns inte om det var 26 timmar senast kanske. Nej, titta där, nu, jag ser schemat här faktiskt på väggen. Det är 25 timmar senast då. Och det är ungefär en hastighet som är rimlig om man bara ska snabbt bränna någonting. Om man går över 24 timmar, då måste man börja planera med att ha kompisar som hjälper till på olika sätt att bränna och sådär. Och även om det är möjligt så är det inte riktigt relevant nu, för vi har bränt kanske 10 gånger den här ugnen det senaste året. Och det blir alldeles för stort projekt om vi ska ha flera stycken som hjälps åt. Så jag brukar få hjälp av min pappa, som säkert är med här också. Han har ju varit med min farbror som är keramiker och bränt hans sån här ved eller liknande vedugn. Så att han är ju duktig på det. Så att det är ju skönt. Annars är ju problemet att bränna en sån här ugn, det är inte bara att tuta och köra, utan man behöver lära sig lite saker för att lyckas helt enkelt. Så det blir lite kort idag. Jag tänker bara visa er in i ugnen och sådär, så jag har inte förberett några större pratare. Men om ni har frågor så får ni gärna ställa dem. Däremot vet jag inte om jag alltid kommer se dem om vi kryper in i ugnen här. Vad kan man säga om packning då? Ja, vi kan väl titta in här och så ser vi hur vi har löst lite olika. Det man kan säga är att det skedde en väldigt snabb förändring av packning när man kom på det här med sättmaterial. Och det är ju egentligen inte att komma på sättmaterial, utan det är att komma på material eller ämnen eller så som man kan blanda ihop till en platta eller ett sättstöd som tål temperaturer över lång tid utan att liksom sjunka ihop. Och idag finns det ju jättemånga olika sådana här sättmaterial. Det finns ju till exempel silimanit och karborundum. Och det är väl de 2 stora. Då. Sen så kommer de med lite olika namn. Sådär. Och där får ni prata med era återförsäljare vad de heter för tillfället, för det ändras hela tiden. Men i sin grund så bygger de på 2 olika principer. Och det man kan säga om karborundum, det är den här svarta plattan som är lite tunnare. Och så finns det silimanit som är en tjockare platta som ofta är tyngre och lite vit eller ljus i sin yta. Så se om jag kan visa något.
Här är en silimanitplatta i en liten bit. Ofta tjockare, för att de var tvungna att göra dem tjockare, för annars så sjönk de ihop. Och många gånger om man bränner såna här, då börjar de bångna, liksom böja sig i bränningen. Så efter några bränningar så kan man vända dem åt andra hållet, så får de böja ut sig, så att säga. Så kan man jobba med dem då. Silimanit. Så det är det bästa man hade ett bra tag faktiskt. Sen så innan det här så gjorde man ju sättmaterialet av vad man hade i form av riktigt, riktigt värmetålig lera. Men som lera är och som lera beter sig, så sjunker den nästan alltid vid 1300 grader och lite tidigare. Så att det funkar ju inte riktigt 100%. Sen kom man ju på karborundumplattorna för ganska länge sedan. Det är ett ganska spännande material. För det är faktiskt kol i dem. Det är det som gör den svarta färgen. Men kolet har liksom bundits fast utav kvarts. Och så har det blivit en väldigt hårt material. Och de kan man göra mycket tunnare som den här sättplattan. Och på de här sättplattorna brukar man lägga en plattsmet. Som ni säkert har sett någon gång. Så ser vi om vi kan få den här att inte överexponeras. Här ser ni att jag har satt plattsmet med en tandad räffling på. Och ni har väl kanske gjort plattsmet själva hemma. Eller ni kanske köper den på färdig hink. För det här sättet finns fortfarande. Eller? Hur gör ni? Köper ni plattsmet eller blandar ni själva? Köper. Mm. Ja. Jag skulle säga att det man köper är ju samma sak som man blandar själv. Och jag vet inte priset. Jag skulle tänka mig att det är lite dyrare. Men det går inte åt några jättemängder. I alla fall i nelugn så går det nästan inte åt någonting alls. Så att då penslar man en gång, och så använder man väl det på det viset i väldigt lång tid. Tills man tabbar sig och måste slipa bort den här smutsen. Man kan göra plattsmet på väldigt många olika sätt. Lärde jag dig? Vad bra. Alltså, man kan göra plattsmet på väldigt många olika sätt. Vi ska se så inte jag ljuger för er. Förut i elugnar, och ganska tidigt i gasugnarnas tid och sådär, så gjorde man en kvartssmet där man tog massor med kvartsdamm och så blandade man det med lite kaolin. Det kanske var 3 delar kvarts och 1 del kaolin. Och när jag säger så då blir det alltså 75% kvarts och 25% kaolin. Det är ju samma sak. Problemet var bara det att när man insåg att man får stenlunga av kvartsdamm, så förstod man ju också att det inte var så jädra smart att dra ut, packa ut alla sina saker och borsta av dem där, och så kom det massor med kvartsdamm ut och sådär. Så då slutar man med det och så börjar man använda aluminiumhydroxid istället, eller aluminiumoxid, så istället för kvartsen. Så då gjorde man kanske 75% aluminiumhydroxid och 25% kaolin. Och kaolinet, leran, vi pratade ju om lera här om sistens, den sätter man på bara för att det ska liksom bita fast. För annars blir det bara som ett pulver kvar efter bränningen, som man kan bara sopa av. Ja, i alla fall. Då gick man över till aluminiumhydroxid. Men det finns alternativ där ute. Till exempel silikonsilikat som man kan använda. Och så vidare. Och det kommer säkert nya saker framöver. Jag vet till exempel att det kommer ju väldigt mycket spännande nya sättmaterial. När jag var i Kina senast så såg jag sådana här sättmaterialsbalkar. Där man liksom hade pressat ut balkar i det här materialet. Som var 1 meter långa och sådär. Och det skulle jag älska i den här ugnen. För då skulle jag kunna brygga över våra tokigt formade saker. Och kunna bygga på höjden mer. Ja, nu ser ni katten Sara. Hej Sara. Ja, hon gillar att vara med. Vart var jag? Jo, men i USA så säljer de mycket av de här. Hej hej. Sassa M, vem kan det vara? Mm. Ja, jag minns inte det. Menar du i vikt eller mängd typ? Deciliter. Ja, jag skulle säga så här. Att när man kommer till när jag pratar om procent så pratar jag alltid vikt. Men, om man inte säger någonting annat, och det skulle jag säga att de flesta gör. Men i det här fallet så är det inte så noga. Du kan lätt göra en blandning som är hälften kaolin och hälften aluminiumhydroxid, och den kommer funka tippen toppen. Men däremot, om man gör så i en saltugn eller en vedugn, då riskerar man att få problem.
För utan mycket, mycket aluminium så kommer platsmetern också klibba fast i saker och ting. Och då är man ju kvar på samma problem som man hade innan, alltså att krukorna fastnar. Mm. Jag kände mig galen där en stund. Ja, i alla fall i USA så finns det en ny typ av setmaterial. Advancers tror jag de kallas. Setplattor som är i två lager och som är någon form av valvkonstruktion emellan sig. Du, slå upp det där med silikonsilikat, apropå din kommentar där. Och sök silikon silicate kiln wash. Och så ser du vad det står i recepten där. För det vågar inte jag... Jag har aldrig gjort det själv, så jag minns inte. Men här i alla fall har jag gjort en liten nyhet för min verksamhet. Men det här har provats av många. Och jag hörde väl det första gången ifrån en bok utav... vad heter han som skrev boken om asklasyror? Phil Rogers heter han, va? Är det rätt? I alla fall, här har jag blandat tapetklister i platsmeten. Så att den får lite mer volym. Och sen har jag skrapat ut den då med en liten nagning. Och förhoppningsvis så ska inte det behövas någon form av duttsmet. För i de här ugnarna så har man ett jätteproblem. Till skillnad från elugnen där det bara är att tuta och köra. Här så kommer elden och lågorna och askan utav all den här veden. Träffa krukorna. Och om den då träffar precis i kanten emellan leran, krukan och sättplattan, då klistras de ihop där och så får man bryta loss dem. Och det kan bli fula märken, men det kan också bli väldigt fina märken, men det är ju ingenting man strävar efter. Man vill ju ha lite mer kontroll än så. Så då sätter man på sättmassan. Men ibland så räcker inte det. För att det blir så mycket aska på krukorna så att det börjar rinna och bilda droppar och sådär. Och då behöver man sätta någon form av duttsmet under. Och duttsmet, det har jag nästan inte använt i den här ugnen. För jag tycker att det är lite bökigt. Och jag har provat andra alternativ som ger andra typer av effekter. Och duttsmeten, det är helt enkelt små kulor utan lera som tål askan väldigt väl. Så man får sätta 3 stycken sådana under varje kruka. Nu kan förstå hur tidskrävande det är. Det blir väldigt fina märken och man kan till och med använda det som dekorativa effekter. Kanske jag kan visa någon gång när vi tittar på krukor här uppe. Vi får se. I alla fall. Men jag har försökt undvika det den här gången genom att göra de här då. Och jag ska visa en annan typ av setmaterial som jag har gjort just för att undvika det här fastklippandet då. Och det kan ni ha användning för om ni har en egen elugn hemma också. Om ni jobbar med glasyrer som rinner mycket. För då lider ni av samma risk eller problem då. Att saker fastnar. Det andra sättet att lösa det på då, om man inte vill lägga de här lerkluttarna under varje, då gör man någon form av stilts eller liknande. Och det här, den här typen av stilts som ni ser här har jag gjort i modell utav dem som jag har sett på Höganäs saltglaserat. Det är alltså en uttryckt lerkorv bara som har den här naggande. Och då har jag liksom en sån här limpistol, nej en sån fogmassepistol och så har jag bytt ut i ytterkanten där så den trycker ut den här typen av spårad lera då. En henkelpress kort och gott, fast lite enklare. Och den ställer man, lägger man 3 stycken sådana på sättplattan och så ställer man sin kruka upp på ett dock. Och här är en som har råkat illa ut som ni ser. Det är mycket som händer i en sån här ugn. Men ni kan se här märken utav det, ser ni det? Här har det suttit en sån trekantig sak och är där. Och där. Och den här har ju traskat iväg under bränningen tyvärr och den har krossats då. Och ni ser också att den har deformerats en del av det här fallet. Så det är ett alternativ till som jag har prövat och det kan bli väldigt speciella effekter och det blir tydliga märken. Precis som duttsmeten fast väldigt annorlunda.
Och det kan man ju använda till sin fördel. Alltså det kan ju bli något fint, en dekor helt enkelt. Så det är det andra. När man sen någonstans i historien börjar komma på att man ville använda sättmaterial innan den punkten kom, då fick man ju stapla allting på varandra om ugnarna skulle vara något stora. Då gjorde man det första steget och då använde man något som kallas saggers eller dufflar, eller har ni kanske hört något annat på svenska? Jag vet inte. Jag kan tänka att det finns lite olika ord runt om i Sverige som inte jag har hört än. Jag ska plocka ner en sån här ifrån min hylla här. Så det här är väl i princip det första sättmaterialet skulle jag tro. Och det är alltså helt enkelt lercylindrar som man drejar i den tuffaste leran man har. Och sen så kan man ställa i sin kruka som man älskar. Och sen så kan man stapla sådana här uppe på varandra. Och det var ju så man brände det första kinesiska vita porslinet. Det blir ju också helt skyddat från lågan då. Och det här är ju då 1000 år bakåt i tiden som man kom på den här idén. Och funkar ju jättebra, för man kan ju på ett snyggt och smidigt sätt verkligen fylla upp en ugn. Vilket ni kommer se här inne att jag och Matilda inte har lyckats med. Men det bekymrar oss inte så mycket. Utan för oss är det snarare viktigt att få in det som är nödvändigt för de kommande utställningarna. Och sen bränna. Okej, jag tror att det var nog. Frågor på det? Jag går och tänder lampan så kan ni skriva in om det är någonting. Så, vi ställer alltid för den här plattan framför, för att det är så lätt för katter och annat att smita in helt enkelt. Eller barn, kanske jag ska säga. De är minst lika illa. Jaha, ja, ibland gör jag det. De där veden kommer vara uppbränd innan ugnen kommer upp i någon temperatur överhuvudtaget. Och jag håller precis på att bygga ett vedförråd här utanför, och då behövde jag flytta den veden. Så att jag eldar upp den och sen så kommer jag. Men det skulle inte vara speciellt brandsäkert att ha det mot ugnen när vi är uppe i temperatur. Men i den här bränningen så kommer vi ligga 18 timmar eller någonting till 600 grader. Just för att stora krukor och sånt inte ska smälla dem. Vi har ju pratat om det tidigare, men i de här typen av ugn så är det jättekänsligt på grund av att lågorna är det som värmer ugnen. Och beroende på hur lågorna går så kommer det vara väldigt olika varmt runt om i ugnen. Och det ställer till problem då. Så man får ta det väldigt, väldigt försiktigt. Om man inte har skröjat krukorna före, men det har ju inte vi gjort, utan vi värjer in allting oskröjat här, vilket i sig är lite mäckigt, men å andra sidan vet ni hur mäckigt det är att ta in stora saker i en elugn och skröja det också. Då så. Då ska vi gå in och titta. Ska vi se hur vi gör. Jag tar och vänder kameran och så går vi in där. Och sen efter en stund så sätter jag mig ner. Så vi gör så. Ska vi se då. Den här ugnen är ju då 1,20 bred i basen. Och den är ungefär lika hög då, va? Och jag ska flytta på den där lampan, för den stör då bara lite i ljuset tror jag. Lägger den där ner istället. Så. Allting bränns en enda gång, ja.
Så den här stora rosettskulpturen som Matilda, min fru då, har gjort här, som jag burit in, den är obränd då, så den är väldigt känsligt. Ni kan ju förstå hur lätt det är med en så tung sak att köra in en av de där flikarna ut där upp i taket, och det räcker med en liten smäll där så plopp och så ramlar den av. Så det är en ganska svettig hantering av det där. Och i det här fallet så behöver vi inte packa speciellt tätt, för vi har så vi fyller ut, eller de viktigaste grejerna ska stå framför här. Så ugnen funkar ju som så att den främre delen här, nu ska se, jag backar bak och visar det. Den främre delen här, det här, den öppningen här, den kommer vi bricka igen med de här stenarna som ligger här. Och kvar i den öppningen så kommer det finnas två hål, ett där nere och ett där lite uppe. Sen har vi en lucka som ligger där, som kommer kunna höjas och sänkas med ett litet vajersystem här. Och så öppnar man upp och så kastar man in ved ungefär här. Och den veden, den landar då på marken här. Ni ser nästan zonen där veden har slutat tidigare. Så fram till den punkten kan man packa krukor. Men framför där sedan så är det avsatt för ved. Och en jättelik glödhög. Som då kommer vara karakteristiska med bränningen i ugnen då. Mm. Jag går in här och visar er. Några gubbar som står på och väntar. Kubik, jag har aldrig riktigt räknat. Tre kubik kanske den är. Lite knappt. Jag har en bakvägg där som jag kan ta ner också. Då får jag lite till. Liter blir en kubik i 1000 liter. Men som ni ser så har vi knappast fyllt ut utrymmet speciellt mycket den här gången. Så att ugnen kunde ju varit lägre för den här bränningen. Men när man bränner vissa av de här sakerna så är det omöjligt att få upp saker på höjden. Som det där fatet där bak till exempel. Det fyller ju ganska bra, men det hindrar också hur vi kan packa bredvid. Och likaledes den här rosettformen. Ja, den tar ju sin plats som ni ser. Men den fyller ju inte speciellt. Tar inte vara på volymen så hemskt bra. Men det finns liksom ingenting att göra där, utan det är bara att leva med det. Och där inne ser ni att det ligger lite krukor och sådär. Här har Matilda staplat lite saker uppe på varandra. Och här har vi gjort en lösning också. Det är en sättplatta och så är det en tjock platta som hon ska ha som ett bordsskiva eller liknande, tror jag. Och så någon liten skulptur som står uppe på där. Och här är en trav utav mina skålar. Jag ska se om jag kan ställa ordning så att vi kan få mig i bild istället. Och få med det där, så ska jag peka ut lite saker som kan vara intressant. Se om jag kan få med stativet in här. Har ni någon erfarenhet av att bränna vedugnar? Ni som tittar på. Jag har i alla fall så för avsikt att låta er vara med nästa vecka. Om ni skulle vara intresserade av det. Och då blir inte då blir det inte på tisdag i samma fall. Utan då kommer vi köra på onsdag eller torsdag. Nej, vad säger jag? Torsdag eller fredag skulle jag säga. Och helst skulle jag köra två stycken eftersom det är så otroligt olika. Ja, just det. Thomas, du har ju två stycken burrboxar. Ja. Just det. De har jag sett på bild. Ja, varför har du halm mellan krukorna? Vi har faktiskt börjat kalla det halm, men det är inte det, utan det är faktiskt vass som jag var nere och skördade på sjön precis innan isen släppte här nere. Det är lite av ett experiment, för jag är inte helt säker på hur vassen kommer reagera med den här leran. Men jag sa förut att det första sättmaterialet var de här tuberna, rören.
innan det skulle jag säga. Då använde man många andra saker som man visste inte riktigt klibbade ihop med leran. Och det är allt från aska till, ja, det är några andra. Det beror på temperatur. Aska går ju jättebra att använda som sättmaterial när man kör lågbränt, alltså lergods och sådär. Men halmen här, eller rättare sagt vassen, det är inspirerat av hur man gjorde i Kina och så där, när man tog risask eller risblast. För det är nämligen så att allt som växer väldigt fort, eller det här är väldigt förenklat, men lite generellt så. Det som växer fort innehåller väldigt mycket kvarts. Så det innebär att när det där brinner upp den här vassen, så lämnar den kvar en kvartsaska. Och minns ni att jag sa det här med sättplattesmeten? Att de gjorde den utav kvarts och aluminium. Och det jag gör i princip, det är att kila in små kvartspartiklar emellan krukorna. Och det kan funka jättebra om det inte kommer åt för mycket lågor på det här. För om det kommer på för mycket lågor då också, då kommer den kvartsen bara flussa och bli till jättefint glas. Men glas är inte vad vi är ute efter här, utan vi vill ju ha något torrt som gör att man kan få isär krukorna. Jag ska visa ett exempel här nere i hörnet. Så där har ni ett exempel då på det. Och lite överexponerat. Så där kanske. Här ser ni ligg still. Nu ska vi se om vi kan. Kan man klicka på för att få exponeringen rätt? Nej, det gick inte. Här har vi en stapel med 1, 2, 3, 4, 5 stycken skålar som jag har gjort i en lera som är ganska tålig. Och däremellan varje lager så har jag lagt den här vassen då. Och då förhoppningsvis så bränner vassen ner, blir kvar sin aska som är väldigt mycket kvarts. Och det kommer bli som en kvartsspår då. Och dessutom så blir det väldigt spännande brännmärken på. För det blir små, små askmängder som lämnar liksom ett spår, en röd-rosa skiftning. Eller beroende på hur man bränner skulle jag säga, så ger det lite olika resultat. Så det är därför jag har använt vass där. Sen så behövs det någonting i botten. För den här ugnen, ni ser ju att det är ganska hårt golv och det är fullt med knägglir och skador sådär, alltså ojämnheter som ni ser. Och det innebär att om man puttar på en sån där och träffar på en sån här knyggel så kan man slå av ett ben då. Så då på sån, till exempel den här plattan och under mitt stora fat där bak, så har vi lagt ut lite vass först för att få något mjukt att ställa ner på så vi kan skjuva in det sista och sådär. Vilket funkar bra. Hoppas jag, även denna gång. Men det är lite av en chansning då, för kvarts som sagt, det kan börja smälta och bli glas om det går för högt eller kommer åt låga för mycket, så ska jag säga. Jag ska visa er någonting som är väldigt fint. Har ni sett en så fin vägg vi börjar få här? Här ser ni typiskt effekten av kolning och så vidare. All den här stenen har ju varit sett likadan ut en gång i tiden, innan första bränningen. Och det som har hänt här är ju att här har det legat kol hit upp. Så i kanten här så har det börjat brinna bort under slutet av bränningen. Och så har de här färgerna börjat komma fram. Och det här kan man få på krukorna om man kastar ved på eller kol på dem. Så det ska jag göra i lite större utsträckning framöver. Men för tillfället och den här bränningen så finns det inte plats för det. Men man kan ju tänka sig en stort, stort fat. Och det är ju det jag är ute efter. Ett stort fat. Och så tar man och kastar ner kol i det så att det blir så här. Kola brukar vedbrännare säga att det heter. Den här typen av uttryck. Och här har vi en typ av sten. I sådana här bränningar så är det så viktigt vilken lera man har i. Så en typ av sten ser ni här. Den har blivit alldeles blank. Ser ni det? Där kanske ni ser det. En typ av sten har blivit alldeles blank. Medan stenen precis bredvid har blivit kolsvart. Och ni förstår ju att de har ju varit med om samma saker. Men trots det har de reagerat helt olika. Och här nere har samma typer av stenar kommit i kontakt med glödbädd. Och då har vi fått andra uttryck. Och det där är ju charmen med vedbränning. Att det finns så mycket uttryck som bara gömmer sig runt hörnet här.
Så det var det. Det där, vassen. Bra att ni frågade. Det var på dags. Nästa sak som jag tänkte visa, det är en liten klipsk lösning på ett problem. Och det här är för er som envisas med att göra glasyrexperiment i era ugnar. Ja, jag uppmanar er att göra det, men jag läste lite fel. Jag gör ju bara experiment, så jag vet inte vad jag ska säga. Här är alltså ett lerchok som jag har kastat ut. Så har jag penslat på, gjort en rundel av det. Jag har kastat det så tunt jag törs. Och sen har jag lagt på en sån plattsmet som jag har räfflat ut, ser ni det? Jag har lagt den på undersidan också så att inte sättplattan ska skadas. Och kastar man in några sådana här och ställer sina krukor på, så har man ju mycket större chans att få sättplattan att överleva. För ni vet väl själva hur mycket jobb det kan vara att få bort stora glasyrin och sådär. Och sättplattorna kan ju säga vara ganska dyra. En vanlig sättplatta kostar väl ett par tusen kronor. Så väl värt att prova och ha några till hand, för man vet inte när man blir lite orolig för ett glasyrprov eller för en kruka som man har glaserat lite tjockare än man brukar. Inte minst när man dubbelglaserar, så kan man ju bli helt förvånad, så att säga. Och det har jag då satt under de här skålarna här uppe. Sen har Matilda gjort en annan alternativ lösning, och ni får se på det så här som alternativa lösningar. Ja, det är billigare att köpa från Tyskland, det kan jag tänka mig. Det brukar vara så med keramikmaterial. Eller från Kina, som jag gjorde. Jag köpte när jag var där. Annars hade jag inte haft råd att köpa till en hel ugn. Nu använder jag ju väldigt lite av det sättmaterialet. Men jag har ju sättplattor så jag kan fylla hela ugnen med krukor. Det har jag gjort vid två tillfällen sedan vi byggde klart den. Men här har vi i alla fall satt ut på det viset. Brännkex, ja visst kan man kalla det brännkex. Visst, det var ett bra ord på det. Det känner inte jag till. Brännkex. Kex. Jag ska kalla det det. Så här har jag lagt upp dem på sådana. För att när askan slår på här, så räcker det inte med att de bara står rakt ner på sättplattan så som du gör i elugn då. Sen så vill jag bara att ni ska se den här delen också. Här uppe. Så ser ni hur Matilda på ett ganska fyndigt vis har staplat likformarna som hon ska bränna. Så se om vi kan komma in där och se om vi byter sida. Alltså det kvittar hur stor man gör ugnen, den känns alltid för liten, tror jag. Jag ska flytta en sak där ute så att jag kan få in lampan på ett bättre sätt. Vet ni vad, jag gör så här istället. Förlåt mig. Så. Så. Så knäcka loss här bara. Så ska jag visa. Där ligger då en kruka uppe på den här vassen bara. Och där ligger en sten så att inte den ska rulla ner. För hela ugnen har ett sluttande golv. Det var en idé som jag hade. Eller rättare sagt, de traditionella ugnarna som jag kopierade har det. Men nu i efterhand så känner jag att det inte riktigt var bra. Det är ju jättebra för de absolut största sakerna vi har bränt. För då har golvet liksom inte varit i vägen för att få in. Och de har kunnat krympa på ett bra sätt i bränningen och sådär. Men nu när vi har de här lite mindre sakerna som det här, när de är max en meter i diameter, då hade det varit bättre med ett taggat golv, eller ett trappstegsgolv snarare. Här ser ni hur hon har löst sättningen utav de där då. Då har hon använt, då ser ni sådana taggiga saker som uttryckta utan lera. Och på ovansidan är det en glasyr, så det innebär att ovansidan så kommer den fastna lite i den här taggiga grejen. Men på undersidan kommer den inte göra det. Så då kan man ta loss dem, så får man knacka loss dem. Och så får man ett väldigt karaktäristiskt märke precis där då. Och det stör inte hennes komposition sedan. Så att
helt i linje med vad hon vill göra. Och så har hon gjort en trave som går runt så där. Och innanför där har vi lite korvformer som står i rad. Se om vi kan se det. Ja visst, just det. Vad bra, snäckor. Vi kommer tillbaka till det, Thomas. Där innanför har vi lite korvar som står lutade mot varandra. Ganska stora då, de är ju närmare 80 cm i diameter på sin längd. Så det är en annan lösning då. Och här uppe så har vi en tredje lösning. Och här skulle vi kunna haft tre stycken små snäckor också och kunna få ett bra resultat. Nu vill kameran inte riktigt vad jag vill. Så jag ser. Ja, titta där. Där lyckades jag. Ta någonstans mitt emellan där. Så. Då ser ni att den här bordsskivan eller den här skivan här uppe på har hon lagt glasyr på. Och för att få den här, så har hon ställt den här spindeln uppe på som hon också ville bränna. Och då har hon faktiskt doppat fötterna precis topparna här i sätsplatsmet. Så att förhoppningsvis kommer de inte sitta ihop speciellt hårt med glasyren efter bränningen då. Eftersom glasyren är så tunn också. Och där skulle vi kunna använda någonting annat. Och där skulle vi kunna använda något annat som Thomas tog upp här alldeles nyss. Och det är snäckor. Vilket är det andra traditionella sättet då, att packa krukor på. Om man inte använder vass då. Med andra ord. Eller något annat kvartshaltigt material som vi hittar i skogen. I princip allt som växer fort. Kommer ihåg så. Och då använder man snäckor istället. Det är det andra sättet att få saker att slippa fastna i varandra. För det är nämligen så att snäckorna, om man bränner dem. Vet ni vad snäckor innehåller? De gör sitt skal. De gör ju det på samma sätt som vi gör våra ben. De gör det med väldigt mycket kalcium. Krita. Och då säger ni som är lite inne på glasyrer och sådär vet att man lägger i krita i glasyrer för att få den att smälta mer. Och det är helt sant. Det är bara det att när man börjar hälla i mycket, mycket, mycket krita i, då slutar det smälta och till sist blir det helt osmältbart. Det har med den här ganska spännande kemiska reaktionen mellan två ämnen, där två olika ämnen som kanske smälter vid 1600 grader, när de blandas kanske de smälter vid 1200 grader. Men det är bara när den perfekta blandningen emellan dem. Och sen så går den tillbaka igen. Så det innebär att det finns en punkt när allting smälter väldigt bra. Men när man ökar mängden så slutar det smälta bra och blir väldigt dåligt på att smälta. Och det här händer med krita. Om ni tar krita i en vanlig glasyr och så fyller ni på lite, då smälter den troligen lite bättre. Så lägger ni lite till krita, då smälter det kanske lite mindre igen och sen så häller ni på mycket mer, ja då slutar den smälta och så häller ni på massor mer. Ja, då är den jättetorr fortfarande efter bränningen, trots att ni har lagt i massor med krita. Och det är det här snäckorna gör, för det är bara krita i dem. Så om man lägger en snäcka under varje ben i den här spindeln så skulle den vara som ett effektivt skydd emellan spindelformen och plattan. För det blir kvar som ett kritskelett. Det blir som en kaka av krita kvar. Ja, hur får man säga det då? Ja, det som är så intressant är att det som gör att snäckan håller ihop överhuvudtaget, det brinner bort under bränningen. Så att om man tar ut det och bara låter det stå i luftfuktigheten så kommer den falla sönder. Eller ännu bättre, för att få det att gå fortare, doppa ner i vatten, så bara faller det sönder. För det blir vattenlösligt då. Var det förståeligt? Man kan använda snäckor helt enkelt. Det kan ni även använda i era elugn. Ja, det gäller alla snäckor. I alla fall så vitt jag vet. Det som händer med olika snäckor, det är ju att till exempel så har jag ganska stora, jättetjocka snäckor som jag har fått från Frankrike. Eller ja, via min farbror faktiskt som har fått dem från Frankrike. De är så tjocka i skalet så de håller sin egen. De är fortfarande intakta efter bränningen och man kan packa saker på dem utan att de kollapsar och sådär. Men om man plockar musslor och sånt nere på västkusten, de är i regel så tunna i skaltjockleken. Så när man bränner dem så kollapsar de om man inte fyller dem med lera. Så då brukar man fylla ena änden med lera och så sätta dit den. Så det är någonting att ha i beaktning.
Men det är också intressant att se att desto saltare vattnet är och vilken typ av snäcka det är, så lämnar det lite olika spår. Till exempel en riktig saltvattensnäcka, den kommer lämna en liten ångfläkt av sig. En liten rödrosa, laxrosa, röd fläck. Och traditionellt så har man gjort så, ni vet, det vi använder stilts till idag, när man liksom sätter de här trebenta med taggar på, så kan man glasera hela krukan och så kan man sätta den där stiltsen på och så kan man knacka bort den. Det, precis det gjorde man med snäckor förut. Så att man kunde glasera hela krukan och så ställde man på snäckorna. Och det användes i den här typen av vedugnar säkert för 2-3 tusen år sedan. För att se till att inte krukor sitter ihop efter bränningen. De där har ju lock på sig. Mina små, jag tror det heter hoins, jag kan inte uttala det. Det är små teskålar. Eller, ja, alltså det är inte teskålar utan det är en del av den här teceremoni-traditionen. Som är i Kina, Thailand, Korea. Inte den japanska te-traditionen. I alla fall, här känner jag att jag har inte då gjort någonting för att skydda den här kanten då. Ja, jag har ju varit jättenoggrann med att skydda så att den inte ska fastna i sättplatta med ett kex till och med. Brännkex, heter det så. Men jag har struntat i det här. Och det kommer av den anledningen att den har liksom en liten skyddande kant där. Så när lågorna kommer och slår på här så hoppas jag att det ska hoppa över tillräckligt för att inte börja klippa fast. Och jag säger hoppas, men jag har ju gjort det massor med gånger och det funkar ungefär 95% av gångerna eller sådär. Och många av er penslar kanske med en plattangå på den här kanten här för att vara helt säker på att det släpper. Men jag tycker det blir så hiskligt fult med den här vita kanten så jag låter bli det. Och det brukar funka jättebra. Det enda man gör är efter bränningen sänker man ner den i ett bad med vatten och så knackar man på locket försiktigt med en med något, änden av en träklubb eller något sånt där. Och så brukar det bli så bra så. Ändå. Så slipper man det där extra kladdet. Då så. Var det något mer jag hade tänkt säga? Ja, jag gör bara aluminiumhydroxid. Det struntar jag helt i då. Jag tycker det är svårt att få bort den här ljusa ytan. Och det brukar inte vara några problem. Men däremot så tar jag ju i beaktning att den ska stå här lite längre bak i ugnen. Inte längst fram, där kommer jättemycket aska och börja rinna och så. Men då skulle inte lite aluminiumhydroxid räddat heller. Utan då behövde jag sätta duttar, alltså små sådana här lerkluttar emellan. Så att det verkligen blir en distans mellan lock och kropp. Annars så skulle det där askan som samlas rinna ner på locket och bilda en droppe som blir glas och binder ihop det för alltid då och förstör sakerna. Ja, nog om det. Den här ugnen består av 15 ton sten och 40 ton jord. För den är halvt nedgrävd. Mycket jobb. Behövde inte gå på gym den tiden. Men det var väldigt roligt. Hoppas kunna bygga fler. Men just nu är jag ganska trött på att bygga ugnar. Nu vill jag bränna dem. Då så. Jag tror att det var allt jag hade velat säga idag. Nästa vecka då så bränner vi då, eller kör vi bränning och så får ni titta på och vara med i den mån ni vill. Jag kommer säkert köra två stycken keramik-tv då. En när vi är på tidigt stadie och en när vi är mot slutet när det börjar brinna som bara den. Men ni får se båda skedena då som kan vara intressant. Jag kommer nog bränna 25 timmar skulle jag tro. Kort bränning. Men det beror jättemycket på. Jag kommer titta in och så se hur mycket aska som ansamlats och vilka temperaturer jag har framförallt i bak och sådär. Ja, tack allihopa. Dessutom så vill jag säga att jag har provat det här Facebook Live istället. Och det är alltså ett system för att sända live som inte använder periskop. Och jag lutar åt att jag ska använda att använda Facebook Live, och jag vet inte vad ni tycker.
Ni har ju kommit in i Periskop nu här och några hade kanske redan ett konto och några vet jag har skaffat konto för att kunna se på det här. Men jag undrar om inte Facebook Live kommer göra det lättare. På torsdag nästa vecka tror jag att vi kommer bränna. Men jag kommer på tisdagen i alla fall hoppa in vid niosnåret och säga hur det ligger till. Åt brinntiden var det. Jaha, ja. Ja, 24 timmar tycker jag är en kort bränning då. Jag är van vid att ha mycket längre bränningar. Ni får hänga med på bränningen på folkhögskolan här inom kort också. Det är väl 4 timmar, eller 4 dygn vi kör då. Kanske 3. Och jag hoppas ju bränna den här ungen en 8 dygn och sådär framöver. Bara för att få ut de helt andra uttrycken, de som jag inte får när jag bränner så här korta bränningar. Ja, just det. Thomas, jag förstår att du bränner lite kortare. Du fokuserar ju på ett glaserat gods ganska mycket. Eller så saltbränner du en av dem också, eller hur? Och då kan man ju bränna mycket kortare och få bra resultat. I den här ugnen, så även om jag glaserar så skulle jag inte kunna bränna så fort. Som 12-14 timmar som Thomas skrev i sina kommentarer här. För att ugnens form och utförande är så otroligt primitiv. Den är alltså dålig på att fördela värme och göra det på ett bra sätt. Så att jag måste bränna längre. Jo, nu förstod jag inte riktigt Thomas. Ja, men jag antar att jag gissar rätt om dina grejer Thomas. Men, så jag måste bränna längre än så. Annars så kommer det inte funka. Däremot så brände jag förra bränningen till en mycket lägre temperatur, ungefär 1200 grader, och fick jättemycket spännande ytor och färger som jag verkligen vill komma tillbaka till. Och då kan man bränna ännu kortare tror jag. Framförallt om man tar i akt och använder de här hålen. Ni ser ett öppet där uppe som en stor ljuskägla. Det är faktiskt en lampa som jag tänt in genom ett av sidohålen. Och då kan man ösa in ved och annat på krukorna. Och få den här kolningseffekten som ni såg på väggen för en stund. Men i alla fall. Kan ni tänka er att titta på Facebook Live istället så ja, är det viktigt att ni går med i keramikgruppen, keramik-tv-gruppen på Facebook. För där kommer det delas och där kommer all information komma. I alla fall, tack för ikväll. Ha ett så sött och vad ni nu ska göra. Sköt om er och så syns vi nästa vecka.